Har du bara ekologiska matprodukter i ditt kylskåp och i ditt skafferi? Nej, det är såklart inte. Det finns flera produkter som är ganska svåra att få tag på eller som vid det köptillfälle man hade inte fanns tillgängligt. Men jag är oftast en nyfiken konsument och tittar efter de ekologiska produkterna. Och jag ser ju att det kommer mer och mer. Och det är ju inte bara jag, utan det är väldigt många. Ökningen av ekologisk, alltså ökningen av att köpa ekologiskt även privat har ju ökat väldigt starkt. Och det gör också att de svenska ekologiska lantbruken idag har en bättre lönsamhet än vad man har haft tidigare. Vad är det du inte kan avstå från, trots att det inte är ekologiskt? Nej, jag tycker faktiskt att det är svårt med potatis ibland, även om jag vet att det är väldigt viktigt där att välja ekologiskt, för det är väldigt mycket bekämpningsmedel i konventionell odling, och det tycker jag är synd. Men det tråkiga där är att den ekologiska potatisen nästan alltid måste man köpa i 2 kilos påsar, och det är inte alltid jag har möjlighet att göra av med det under den tiden som jag har förvaringsutrymme. Så att köpa stycke potatis skulle jag vilja att det fanns mer ekologiskt, för det tycker jag är svårt. Ajabaja. Ja, men det är så. Annars blir man så matsvinn, det är ju inte heller bra. Så att ibland står man i det där problemet. Men jag tror att tillsammans med bra lantbrukare så kan vi få både jobb på landsbygden och mer ekologisk mat till oss konsumenter.